Vi befinner oss ungefär 4 kilometer från gränsen rakt upp på den här, ut med den här vägen. Men längre än så här kommer man inte undantagstillståndets Polen idag. Poliserna som står här bakom motar konsekvent bort artigt men bestämt alla journalister och kort sagt alla som inte bor inom 3 kilometer från gränsen. Så längre än så här kommer man inte åtminstone på vanlig väg. Ja, det här har blivit en stor nyhet i hela Europa. Hur stort är det i Polen? Ja, det är väl, folk är oroade över det här. De vi har pratat med ser också som en stor inrikespolitisk fråga här. De som är, man kan säga mot det, om man kan tala i termer för emot, så är det många som tycker, så är det de som tycker att regeringen här har piskat upp stämningen på något sätt, vilket är, medan andra är väldigt oroliga. Vi pratade med en tjej nyligen vars far jobbar också inom ordningsmakten här och är orolig för sin far. Så folk är oroliga för det här, vart det här ska bära och vart det ska sluta. Och samtidigt sker en upptrappning från Belarus sida nu här. Det talas om att 5 flygplatser ska öppnas för internationell trafik redan i nästa vecka. Och direkt flyg från Damaskus. Allt tyder på att det sker en upptrappning här i vad som kallas numera ett hybridkrig. Ja, vad vet vi om hur de här migranterna har då hamnat i Belarus och varför de har hamnat där? Det vi vet är att det är ett stort maskineri som sätts igång här nu från Belarus sida. Där människor kan flyga direkt från Bagdad, snart Damaskus och från stora delar av Mellanöstern direkt till Minsk utan visum. Och sen därifrån hänvisas till gränsen. Och på det viset liknar det här väldigt mycket det som vi kunde rapportera om för inte så länge sedan från den gränsen mellan Turkiet och Grekland. Där när president Erdogan lät många migranter trycka på EUs gräns vid Grekland också. Och vet vi om vilka löften som de här migranterna då har fått om vad som ska hända med dem? Löften, det är svårt att veta. Det här sker ju genom så kallade resebyråer, vilket är en sorts gråzon till människosmuggling. Ja. Det enda man vet är att viljan är ju att komma in till EU och då uppenbarligen främst till Tyskland. Det är dit många vill här. Så här sker ju, och även Tyskland nu hoppas ju på att det ska bli mer uppslutning och enighet inom EU kring den här frågan. Innan trappas upp ännu mer.